bara tänka på när de var babysar och man bara, åh. Tänker jag på mina små pluttisar där. Mamma. Nå, lilla söt. Tack, och vad fint hår du har. Åh, jag kan tänka på det nu. Våra älsklingar där hemma. Åh. Ja, min lilla kille är inte så mycket större än dig. Vad tungt det blev. Mm. Usch, fy. Vad säger du? Det var nog knasig som började gråta i baksätet. Mamma. Jo, mamma. Och så tänker man bara, jag tänker på när vi sjunger Let it go, jag och Vilja, och så tänker jag på Tintins hesa lilla röst, och så tänker jag bara på när vi ligger och gosar och... Sluta nu. Ja, det är... Vi har inte sett våra barn på 3 veckor.